Ja, då har man fått napp idag också. Jag vill följa mig in på ett glas vin. Den här filmen är gjord av Emilia, Eira, Tuva och Lina. Ho, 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 ho. Oj, jävlar! En fet tomte! Oj, förlåt. Oj. Karlssons klister fixar allt. Jag åker skateboard. Sten! Åh, mitt knä! Åh, har du ramlat? Ja! Du kan få ett plåster av mig. Ge mig ett plåster. Här. Det går jag. Jag är så lång. Lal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 a. Åh, glass! Ska vi köpa glass? Två glassar, tack. 200 kronor. Men jag tappar mina glasspengar. Jag vet hur vi läser det här. Ni måste... Ge oss glassen billigt, annars skjuter jag dig. Nom, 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 nom. Åh, jäklar, du flyter iväg. Ja. Okej, följer efter då. Slutet. Whip it. Det här är Whip it. Whip it gillar kaffe. En dag så tappar Whip it till kaffe. Men då kom Softies med nytt kaffe till Whip it. Whip it började bli glad. Han blev glad när Whip it fick sitt kaffe. Softies flög iväg och Whip it började dricka sitt kaffe. Det var starkt och svart kaffe.